Hej, Erik här. Välkommen tillbaka till kanalen. Den här videon kommer att bli som en fortsättning på den videon som jag gjorde tidigare som handlar om regeringsbeslutet som skrevs den 29 september 1994. Har du inte sett den videon så kan du göra det innan du ser den här. För att se den ger bra bakgrundsinformation till den här då kan man säga. I P1-dokumentären Estonia och striden om kropparna som Sveriges Radio släppte i juni 2022 nämns att polisen skickade ett PM till haverikommissionen med förslag på dykaktiviteter omkring vraket för att omhänderta kroppar. Och det här PMet har tolkats då som åtgärder som polisen var beredd att göra direkt. Inledningen i promemorian från den 29 september 1994 låter så här. Angående förlisningen av MS Estonia. Angående eventuella undersökningsinsatser ur ett kriminaltekniskt perspektiv. Innan en eventuell bärgning och undersökning av fartyget bör en sök- och bärgningsinsats utföras efter eventuella kroppar på botten i vrakområdet. Det undersökta området bör bli cirka 1 kvadratkilometer runt vraket. Och sedan så följer en beskrivning då av hur man skulle kunna gå tillväga för att ta hand om omkomna, hur man ska ta tillvara på eventuella ägodelar för att underlätta identifieringen och så vidare. Men eftersom man inleder texten med innan en eventuell bärgning och undersökning av fartyget handlar det om förslag på hur man ska göra för att lättast kunna identifiera omkomna. Det handlar inte, som jag tolkar det, om vad som skulle kunna göras direkt utan möjligen framöver. Den 29 september så hade man ju inte ens hittat vraket än. Vraket hittades dagen efter, alltså den 30 september. Då lokaliserade man det med sonar och den 2 oktober så filmade man det för första gången. Den 3 oktober 1994 så skriver polisen ett internt PM med rubriken PM angående åtgärder vilka initialt bör genomföras i samband med bottenundersökningar i förlisningsområdet och runt vraket. Åtgärderna föreslås i punktform. Och så följer ett antal punkter då med åtgärder. Och här kommer några intressanta punkter i promemorian. Punkt 1 lyder så här. Först bör från den svenska polisen utses ansvarig för bottenundersökning och bärgning av kroppar utanför fartygsvraket. Samtidigt bör en ansvarig chef utses för kriminaltekniska undersökningar ombord på fartygsvraket vid en eventuell bärgning. En ansvarig kriminaltekniker vilken ansvarar för förberedelse för identifiering redan på platsen bör utses. Dessa kriminaltekniker bör snarast få möjlighet att personligen få möjlighet att träffa ansvariga från Åbopolisen, Centralkriminalpolisen i Helsingfors, finska sjöbevakningen samt få möjlighet att granska de videodokumentationer som utförts. Tolkar från finska polisen bör ställas till omedelbart förfogande. Tolkarna bör vara sådana som teknikerna tidigare känner och som i tidigare ärenden hjälpt till. Sen punkt 6, den låter så här. Ett fartyg med kapacitet för ett sökuppdrag med dessa speciella svårigheter, svår sjögång, öppet läge etc. bör ställas till förfogande. Till exempel finska statens oljesaneringsfartyg, svenska kustbevakningens motsvarighet KBV 010 eller motsvarande. Alltså behövde man ett fartyg för att kunna utföra bärgning av kroppar på utsidan av vraket. Punkt 10 lyder så här. Frågan om vem som ska vara kriminaltekniskt ansvarig vid en eventuell bärgning bör snarast utredas, finsk eller svensk polis. Och det finns en länk till dokumentet här under så du kan läsa alla de här punkterna. Men de här 3 punkterna som jag nyss har läst upp, de pekar ju på att det inte bara var att ge sig ut på havet och börja ta hand om kroppar omkring vraket efter Estonia. Det behövdes en hel del förberedelser innan uppenbarligen. Polisen gjorde dessutom en egen utredning 1995 som heter Estonia-studien och där går man igenom sina egna insatser under katastrofen och tiden efteråt. Och ingenstans där har jag sett någonting som pekar på att polisen upplevde att de blev hindrade i sina planer eller liknande. På sidan 37-38 i utredningen går man igenom sjöräddningen och polisens samverkan under katastrofen. Och man skriver bland annat att så vitt kunnat utrönas ägde någon egentlig samverkan mellan sjöräddningen och polisen inte rum. Varje stat svarar för sjöräddningen inom det egna sjöterritoriet och lämnar på begäran hjälp vid sjöräddning utanför det egna territoriet. En stats sjöterritorium omfattar inre vatten och territorialhavet. Det begränsas mot det fria havet eller annan stats territorium av territorialgränsen. Till inre vatten räknas i första hand floder, sjöar, kanaler och dylikt. Vidare hänförs till en stats inre vatten även vatten vid lands kust såsom hamnar och hamninlopp. Till territorialhavet räknas det utanför Sveriges landområden och inre vatten belägna vattenområden med en bredd av 12 nautiska mil. Territorialhavet är en del av statens territorium och dess yttre gräns sammanfaller vanligen med landets internationella gräns i havet. Sveriges ekonomiska zon omfattar det havsområde som regeringen vid varje tillfälle föreskriver.
I den ekonomiska zonen har kuststaten suveräna rättigheter att utforska och utvinna, bevara och förvalta naturtillgångarna. Havsområdena i Östersjön utanför staternas territorialgränser är uppdelade mellan staterna, så att det för varje del av Östersjön finns en stat som svarar för sjöräddningen. När MS Estonia sände Mayday befann hon sig på internationellt vatten, men inom den finska ekonomiska zonen och dessutom inom en sjöräddningsregion där Finland svarar för sjöräddningen. Den finska sjöräddningen hade därmed huvudansvaret för de samlade räddningsinsatserna. Enligt 30 paragrafen andra stycket räddningstjänstlagen ska ett räddningsorgan som gör en räddningsinsats underrätta polismyndigheten om insatsen. Anledningen till detta är bland annat att polisen kan behöva dirigera om trafiken vid och i närheten av olycksplatsen eller spärra av det område som räddningsorganen behöver disponera. Till polisens uppgifter hör vidare att samla ihop och registrera de tillhörigheter som tas om hand på olycksplatsen och att identifiera och registrera döda människor samt lämna information till anhöriga. Ingen sjöräddningsinsats med anledning av Estonia-katastrofen gjordes inom svensk sjöterritorium. Däremot ställde svensk sjö- och flygräddning resurser till den finska sjöräddningens förfogande. En konsekvens av detta blev att svenska sjöräddningsorgan inte hade någon formell skyldighet att informera svensk polis om det biträde som lämnades till den finska sjöräddningstjänsten. I texten här så framgår ju återigen att Finland hade ansvaret för sjöräddningen. Hade polisen fått i uppdrag att omhänderta omkomna från vraket hade man behövt utreda de legala förutsättningarna, och det innebär att man sannolikt inte hade kunnat bege sig ut på havet och börja ta hand om omkomna även om man hade haft tillgång till ett lämpligt fartyg, vilket man uppenbarligen inte hade då enligt punkt 6. Men allt det här är ju väldigt juridiskt. Jag personligen anser att man efter att ha fått Sjöfartsverkets konsekvensanalys i december 1994, alltså efter att Rockwater hade gjort sina dykningar, då borde man ha satt igång med arbetet att förbereda för att omhänderta så många omkomna som möjligt. Och det skulle man ju då ha gjort i samarbete med Estland och Finland då såklart. Att man inte gjorde det är oerhört tragiskt. Och länkar till samtliga dokument finns i beskrivningen här under. Så gå gärna in och läs dem. Och tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Vi ses i nästa. Ha det så gott. Hej då.